kallar honom. Jävlar. Sluta. Stop it. Plenty. It's okay right now. Four. On my back. Yeah. Two. Yeah, so I had 9 surgeries in 9 years. So. But it's been pretty good for the past like 2 years. So. Yeah. Yeah. Gonna try not to jinx it, but yeah, it's going well for the moment. So. Yeah. It's actually better now that I get to move and get warm during the game, so it's, yeah, it's better than just standing and get cold, so. Jaha. Kanske klocka någon sten på den. Det känns lite kallare där inne, tycker jag. Tycker du? Mm. Det känns varmt. Det kanske var för att jag har frusen. Jag ser det. Mina 20 år i branschen säger mig att det är kaffe. Vad sa du? Men. Då kör du 7-8, de är garanterat spelade med i alla fall. Va? Och du spelar 3-4-6. Nej, det är 5-6. Fyran är borta. Nej, det får du välja. Aha, okej. Okay. Ja. Så, nu är det 5-6. Men spela 3-4-6. Okej. Okay. Ja, men ja, precis. 2-3-4 kör jag. Jag kan flytta över den. Har vi handtagen? Alltså, inte ens det där lyckas jag. Hang! Oj, jävlar. Ja, det var det och jag. Det går inte lätt, men det går inte stortrögt i alla fall. Kanske runt. Mm. 13-2.
Höga 13 på T-line. Fan, ja, det är lite semitrök där. Inte på Daniels bana, där går det lätt. Ja, så där får man inte göra. Som Janna. Stoppa stenen innan han har stannat på sista övningsstenen. Nu var den ju sjukt lång i och för sig, men jag såg på Daniel också att han blev så här. Ja, men var hade den stannat någonstans då? Jag vet ej. Eller, försöka ha koll på vart i linje och farten var liksom. Ja, missade där borta. So you're telling us there is a chance. Ja, ah, fan, nu går det inte att ha. Handsken i bakfickan.
lämna den här och lägga den på sned. Lagt mina runtkant 8, en lite tajt, en lite vid. Gjort om 3 mitt på locket var den. Lite mer giva. Jag curlade faktiskt över lite, så jag höll ju för inte igång den som hörde med de andra, men... Säg till om den hamnar lite vidare, för jag tror att det kan vara lite högre, men... Spela den exakt likadant som de här du har gjort. Alla har varit runt locket, liksom. Just enough. Bra spel. Good game. Jag tyckte inte det kändes mjukare, ja, men... Det var 17 på klockan, men jag tyckte det var en bra giv. Jag tyckte det kändes som den 18 innan. Jag tänkte, ja, en lite mjukare, då måste jag hålla igång, för den gick lite vidare kanske också. Eller samma som den näst sista där. Eller, ja, precis. Ja, jag tyckte de var ganska identiska, så jag höll igång lite bara för att den inte skulle fastna till där, men sen när jag kom tillbaka och hoppade, aj jävlar, den här är ju där lätt. Ja, bra. Ja, tack. Ja, fina fart på alla de där, alla var 18 där. Kallt, det är näppat.
använda den här fickan. Locket. Hade ingen fart är helt okej, tror jag. Bara någon halvmeter kanske. Bra. Ett bra, känns bra. Fyra liksom börjar bli tight, men i och med att den här bak fyra så passerar den. Vet också 11 lite mer i. Den glider lika långt. Nå. No. Äppa igen tror jag bara. Ja. Det är bra. För att kunna täpa det tillräckligt långt liksom. Jag tycker det är bra att tvåan är användbar också. Den ligger lite liksom gömd, men... Lite utåt den där sättningen. Lite, jag låg lite tight i sliden också, men... Det finns ändå lite curl och inte som bana... Var det trean vi spelar på? Det kändes som det nästan hängde lite. Det var så spikrak på några takear, de där som vi spelar på slutet. Det går lite vidare än alla tidigare. Nu kommer den snart in i innerspåret här. Vi får nu, om vi dubblar garderna bara så är ju den här röda ganska lätt att bara slå ut. Men då är det ju ändå öppet för att komma upp. Jag dubblar då. Ja. Det andra alternativet är också...
en 6-2 eller det var bara vanligt. De här skickar på ganska mycket. Så mycket brottis i mitten. Ja. Men min tredje träningsdel som du klart. Typ kort om bot eller topp 12 eller. Ja. Och det är 50. Scenen i Vänner hade 94 av den på locket. Då var det ändå inte den sidan de drog sig in på. Det var ändå 5-6 meter lättare. Och det var ju förmodligen mycket för att du hade sopat då, den. Och jag drog in en typ det på. Jag tappade iväg den där lite sättningen. Sen när jag var på väg lite utåt så jag tänkte om jag fullföljer nu då kommer jag bara jamma fast den liksom. Ja, den blir väldigt parallell liksom när jag var på väg lite ut så blir det inte hook kanske men väldigt mjuk sättning. Men inte allt så snäll. Ah! Ganska enkel. Ligga tre hade varit nice. Men... Ja. Men två i alla fall. Försökt ta ett poäng in här. Så. Ganska bra Mikael. Det är lite om man ska chappa den här till exempel. Det är lite frågan vad man ska ha för is liksom. Och din... Jag funderar lite hur du spelar den liksom. Ja. Det kanske blir på den övre i fri. Ja! Roll om den jämma, då har vi två ändå. Spela den som att du vill sätta skjutningen här liksom. Vad sa du? Får vi sätta och hålla lite. Hon spelade. Den såg ut att gå ganska ärligt. Det är vilket som tycker jag. Känns som båda kommer få lite kapp. Men hon spelar ju mer lik din fart. Som du ska spela så att säga. Något sånt. Titta, henne såg ut att gå väldigt härligt liksom. Det är typ en 8-take eller något. Det såg ändå ut att vilja kör. Men ändå, tror ändå ett ärligt spår, den kommer bara kalla normalt liksom. Försök 10. Okej. Okay. Har vi.
Det är lätt att fint igen de här 18. Jag har 25 på också, var bra nu. Jag sopar inte dem så mycket heller på någon av dem. Samma typ av approach. Så. Ja. För locket. Så. Fortfarande lite lång, men helt okej. Då kan det vara att den börjar köla, men då kan jag säga tillbaka kanske att den är lång, och då kommer även fast den att inte liksom bara ticka av sidan liksom. Bara att ja, då blir det lite liksom, att säga att den är lång också, ja, då känns det som att tajta sin stigard. Det är lite den där. Noll, jag trodde den skulle upp lite längre. Jag gillar nog outen bättre förresten. Känns som någon liten trap kan. Farten var rätt bra, men lite mjuk. Det känns som vi kallar mer av det. Napp. Ja. Okej. Det var lite mjukare sättning också. Och andra sidan, den jag spelade uppåt där också, den la ju ut lite. Kanske bara lite för lite is också. Jag ville spela den på ett litet sätt också, men när jag kom fram så kände jag bara att den blir lång om jag trycker till den så. Bra försök ändå. Tre stycken bara. Gardat, slår vi på den nu? Vi öppnar upp vår egen skotte och just nu så river vi den med den. Det andra vill dra hit.
tycker att de kan få... lite risk, men... det blir bara lätt. På den här, så. Bara stoppa fast den. Men, och så petar man bort den. Hon bara... svår dubbel, men det, jag kan inte spela. Den bara sitta här. Ja, för det känns som... ingen för dem, liksom. Då kan... ja, det är lite lång då. Ja, det är topp 8 nästan. Den är för... gå så tjockt i garden för att det skulle bli bra, annars hade vi bara styrt bakom den där liksom. Bara hoppas på att den skulle gå förbi, men i fred hade det blev en ganska dålig knack också. Så. Alldeles för hård bara. Försökte göra en bättre sättning, men det glider fan på. Släder ut mycket lösare kan göra den där sättningen. Ja, får se vad de gör. Den laser väl... jag trodde de skulle välja att slå nu. Då hade man kunnat stanna slagstenen i den. Det är bra där för oss. Vi kan välja att slå nu istället. Det är okej. Där bak faktiskt. Vi riskerar ju ett storbo, men jag känner nog också att det är samma, för just nu så står det där spett heller. Jag träffar den här då. Jag tror det. Så. Lite mer is kanske. Bra fart! Det blir kort! Den gav ingenting. Ah.
Ja, som att den bara gled på en där hinna, den bara slant liksom sopen. Fylld med is liksom. Ja, definitivt kallare idag, men lite spårigare. Jag har behövt lappa på den här ganska hårt för att komma fram. Oh, ja. Ja. Och nu höll jag igång den här hela vägen då. Jag tänkte att det kan vara lite trögt. Jag tyckte jag spelade den hårdare och höll igång, men ändå är den ju chanslös. Så att de träffar lite utsida här så borde den inte draga. En gång på det där. Jag spelar någon take, men jag tror inte, även om någon slår på det här så kommer den alltid bara sitta där. Så blir det bara för ett ändå. Jag tror Rengard, det de har i snärten i hålet nu. Det hängde lite, första var lite puckad, lite mjukt så att han inte kolla på. Och den andra hade ju kallat upp om det inte hade varit på, det hade ju gått till linan. Ja, men väldigt lätt, så känns det som att lägga den här då. För det enda täcker ju hålet så att den blir lite hålet. Ingen den här täcker vi någonting av hålet så blir den i alla fall extra svår. Ja, jag tror nästan lite löser dem. Det är nog okej. Tidigare kanske, men jag tyckte den ser ut som den nästan. De kanske har hålet nu, men det är ett. Jag går lite tidigare på den, bara se till att stänga hålet. Den var så bra, men på andra sidan är det där hålet nästan tuffare än säg att jag hade dragit den och kommer halv meter närmare, så är den skjutningen nästan lättare än det här hålet. Nästan mer träffmark. Det bor. Spela på nu. För fyra kan det nog finnas. Mycket poäng mot så kändes som. Många missar av mig bara. Lite för tunt för den smitt på gula att ha insida röd, så själv är två. Sättan den, det borde inte kunna bli mer än fyra. Femman ser omöjligt utan måste riva någon av de här två gula. Ser lite för tunn ut. Eller? Jo. Eller? Looks like one. Yeah. Any good? Sure. Ja, men inte stoppar. Ah, ah, låt oss sätta det åt dig.
Vem är för bråte? Afton. Close. Vorne über dich und hat den anderen eingeschossen. Der, der da war, der andere. Hauptsache, der kann. Nein, aber nur noch ein. Tor. Jaha. Känsla. Ja, den samma fart egentligen som ligger de här 25 minuterna där så kommer den vara bra. 11. Så men ja, 15. Super bra. Det gjorde den faktiskt inte, den toucha. Mm. En av de minsta toucha jag har sett. Stefan Hasselborgs teori, att den tar så långt ned, nästan baksidan på stenen, så den faktiskt får mer rotation och därför kallar mer av en touch. Den har vi provat en miljard gånger och det funkar inte så, men teorin är ju rolig. Att den liksom curlar så hårt att den tar baksidan. Det var hans idé att kanske kunde vara på det sättet. Rolig teori. Jaha, runda en till någonstans eller slå den där gula. Det är lite äckligt. Det har ju curlat mycket så jag går för en och sätter den. Testa kvart. Nästan mitt vitt tror jag. Ja,
spelare liksom. Det är liksom. Decimer kör. Och skip också, jag skulle hålla den. Inte säkert riktigt vilken riktning vi gick först här på slutet, men... En lång. Okej, en lång. Spela på den här dubbeln, tror jag. Ja. Det är, eller bara ha hit. Det är de kan ha, men då kanske... Tjej. De här är inte så användbara för dem än. De har jävla... Nästan det ändå, den här tången är inte så lätt ändå. Det är fan kackat dumt. Den. Mitt 12 tror jag på den här. Helt okej. Skapa lite gul där och liksom ha precis innanför gul där, okej. Fyra! Helst stanna bort! Det så här kom... Jag tänkte om det kunde vara lite trögare där, men... När jag ska släppa så känner jag att det är nog bra att jag släppte den där. Lite för gömd kanske, men på andra sidan sätter de den här tangeringen så... Mjuka sättningen, men jag tycker det är lite mer där också. Innan dit tror jag är bästa. Kan ju välja bara klipp. Svårt. Jag har väl den också i och för sig. Kan dit, det vi inte vill göra tror jag. Pappa. Nej. Köpen är fan okej också. Försöka dyka lite så de inte har den här frysen. Lite semi-rakt där känns det som. Om den rullar för långt så försöker du undvika att den hamnar bredvid den andra och blir här. I så fall får du nästan släppa upp den och klonka in i den andra. För att tänka. Resultatet sen kommer på att nej, det är det nog inte. Proud moment.
de är kvar. Vad spelar de nu? Skjuta ner den där. Helt okej idé kanske. Jag skulle ändå ha valt att täpa in. Ja, vi ligger till det. Ja, det är det enklaste va? Det är fortfarande ganska tajt port, men... Normal is på dig, liksom en kant 8 eller sånt där. Och lätt och fint. Min var ju bara släppt. Kom igen. När jag släppte den så mjukt. Att de drog på riskerar att tappa den där gula där. Ligger den runt? Ja, men ligger den runt 5. Den är perfekt. Har ju funnit ganska sent. Så garden är ändå så pass hög så en dragning borde ändå ha lite marginal där. Vad tänker du? Kant 8 eller lite också det är bra. Behöver... Ja. Two, sure. Three. Det räckte, fyra. Det räckte. Bra spel. Four. I was ready to go get the measure stick, yeah. Jag tror ändå så himla. Jag tror fortfarande 15 någonstans där är bra. Mitt. Men ger den så tror jag. Thank you.
Känns ändå som en relativt jämn bollprofil. Jag tycker det kommer faktiskt curl på båda händerna här. Ja. När du släpper den mjuk, då får den ju ganska mycket curl. Men jag tror, skulle man göra sapp på den sidan, då skulle den få ännu lite mer curl. Men jag tror inte det skiljer mer än en halv fot. Det känns som om någonstans så kommer det lite mer finish på den här halvan, tycker jag. Så känns som tar vi powerplay så tar vi åt det hållet. Eller ja, vill jag. Frågan om jag gör den, då kanske de bara har den för att splitta isär och ligga kvar. Kanske att täpa ner den istället. Bara ligga kvar där. K-fart! K-fart! Lite mer så jag känner jag kommer ut lite för lös. Det ger den så jag bara släpper. Framåt istället för att inte få någon float-effekt, liksom. Lite curl-vänlig. Ja. Very good. Yeah. Oj, den är tajt. Det är det är ingen. Lite så jag brukar spela mina garder faktiskt. Jag slår nästan samma som drar ner, men bara typ lägger den lite sidled istället för att trycka. Jag funtar på om man ska spela här. Ska jag kalla över, då blir det bara snabbt. Här, det är okej. Okay. Man bara spelar på, klippa den, ligga två. Då måste de skjuta garden. Det ska mycket till att få bort båda. Och ligga kvar med tre liksom. Det ska
Mycket till. Smit jag den här gula cleaning, borde jag inte kunna klippa egen, va? Nej. Nej, jag tror vi kör den. En deci. Kändes inte som att det riktigt behövdes, alltså en poäng. Men det kändes som att lägga garden, då hade de fortfarande kunnat runda in något som sen går att skjuta. Så jag vet inte, det känns som det blir lite samma sak. Gör de här frysen perfekt så lägger vi fortfarande bara garden. Då måste de göra något sjukt bra för att få en poäng bara. Om man lägger garden och ser man att de chanser att spela på någon typ sån där, får bort en röd och ligger kvar i bot, så det ändå ligger tre gula att garda in en liksom, eller så att de får bort, ja, så att det ändå bara, det ligger farligt liksom. Det känns som här tar bort risken för att tappa ett storbo. Inte riktigt få bort båda liksom. Kanske nu med det här. Nu borde jag ändå öppna upp. Ja! Ja! Häppen! Häppen! Fish! Fish! Ren kan man. Så är det. Det är perfekt. Ja. Exakt samma, jag kan ju dra lite mer curl också. Även om du kommer in i bot så ska jag spela trippen och stanna med slagstenen. Försöka lägga exakt samma kurs som du la. 35. Jag höll igång den lite grann också. Så 35. Det är bra. Även om du lämnar hål, inte träffa chappen och... täcka utsidan. Det är lite. Det är bara det. Och nu täcker den verkligen allt. Mäthålet utan regg. Det är kul. 1-6. Vi gör den här för att ändå förlora. Trög i det här spåret. Han är knappt in i boten. Du.
Touch, go for that, go for that. Yep, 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 yep. Bra. 11 meter. På bort med linjen är perfekt, tycker jag. Pass. Bara runda garden, tror jag. Kan nästan spela den så. Runda garden. Ja. Så. Mitt 12. Att det slängde den andra gången också. Tar jag den där också. Mitt ja. Det jag funtar på nu är att spela slashdubbeln. Ja. Oavsett vad de gör, höll jag på att säga. Det är en halvträff. Lite tunn halv. På sidan så är det väl en fjärdedel. Är det borde inte gå clean, tror jag. Något tjock fjärdedel. Sikta på 40%! Inte ändå, så det är så. Väl,
där han är ändå lite... Jag tänkte att den som jag blazade grovt igår, tänkte att det skulle curla, hämta lite curl liksom. Nu tänkte jag snarare att den kommer gå rakt, men inte spikrakt. Jag behöver sätta den på en tredjedel för att träffa 40 liksom. Igår tänkte jag att jag behöver nog sätta den på ganska tunt träff för att träffa 40 liksom. Och då blazade jag med fans så här, men det här kändes fans curl bara. Det var inte mycket liksom. Jag tror exakt samma sten på den här. Det kanske är lite skillnad innan outen och sådär också, men jag tycker det känns som på den här sidan kan den tendens att hänga lite mer. Jag är inte så mycket på en dragning som ändå tar flammen på snikar om man tar så. Liksom. Kan ta kantstenen förresten! Sättningen. Långt släpp istället. Så. Sätta rotation. Så släpp. Så nästan som man försöker få in. Lite så här. För liksom 40. 40. Jag känner som man kanske. Achtung. Rätt plats. Rätt fel plats. Achtung, jag visar. Ja. Ja, visar. Gillar du att skjuta? Ja, att dra på liksom. Körla lite grann här, men det är vittan du. Inte så mycket ändå. Jag är med på slutet bara. Det kommer säkert hänt ifrån liksom hoppa ner att den rör sig lite då. Tre. En liten bit eller vad. Clearingarna borde jag nog börja på andra sidan också. Jag känner nu, hade du börjat maxa upp så det tar lite för lång tid. Och för både du och jag har ju kvasten ganska långt ut när man slidar också. Titta, man väntar lite innan jag kan slänga in foten och gå runt så. Då har man inte riktigt... Jag börjar nog på andra sidan. På allting mjukare då är det lugnt. Den fartbedömningen är så mycket bättre från den sidan. Så jag tänker att jag kör så tills man har verkligen kommit in i fartbedömningen. Då kommer det nog bli lättare att switcha över den och göra det för tidigt om man bara blir osäker.
spårat PP nu va? We'll take our power play from that. Ja, men jag bara kollade de olika scoresen. Scores? Det känns en som vi vickar vänster, va? Vickar ut åt högerkanten så vi inte tickar ner mot egen röd. Nu kan vi inte ticka ihop de gula. Så nu känns det vettigare att ticka den åt andra håll. Va? Ja. Den... Det blir inget bra. Jag får slå. Ja, ja. Bra. Där var jag faktiskt med. Jag får ta emot. Han är dock med på dem också, så det känns tryggt. Du kan få han. Ja, sätter de den här
gör de inte. Ja, kör så vi blir skottade. Ja, ja, ja. Nej, okej, okay, okej. Okay. Försök att... Alla gånger jag känner att den var inte så hård som... Ja. Men det finns nog. Ganska mjukt så här. Jag tänkte på den igår som jag... Typ, det blev någonting. Jag tyckte inte jag hookade, men det, liksom, det kändes som det hände något med den. Så trodde jag var... Och så blev det ändå bara... Precis... Långt innanför kasten, liksom. Så den här är väldigt... Ja, den här är väldigt mjukt så. Det är inte hook, men det... Absolut ingenting utåt liksom, bara rotera och släppa den liksom. Ligger ett. Känns nästan som att runda här. Vill inte råka bli kort, så tänkte att nu har vi ändå spelat lite mindre på den här ett tag, så kanske att det sätter sig lite, så tänkte jag så att inte råka dra kort och typ stäck. Nu blir det då. Men då får jag väl bara köpa igenom det i så fall. Men bara för att komma liksom. Lite gömd liksom. Få det lätt att picka. Den är så sagt någonstans. Ja, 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 ja.
14-8. Ser bra ut. Skynda! Jag tror det är våran faktiskt. Poängen oavsett. Nej, va? Som är smeraldes. Det spelar ingen roll om det blir ett eller två så gör de här på sig. Tid. Det går nog eka en 10 dit, men... Nice. We think it's two, but I guess it's a better. I think two. Right? It's very close. One. Yeah. Awesome. Monsieur. Merci, c'est tout ça. Just more than one. Very close. Yeah, I think we'll go again. I think that's like 0.3 millimeters. That was almost a tie. Almost exactly the same.
fan bland de tajtaste mätena. Näst. Lim. Lång. Det är okej. Det sitter, tror jag. Liksom fram när det är topp 4. Har fortsatt maxa, har man haft den ner på locket också nästan, men det är nog så, det har nog börjat sätta sig lite ändå. Lite mer. Gillar inte max så. En meter. Det är inte så mycket is i och för sig för att frysa den sidan, då är det mindre än 4 fot i och för sig, men den här kallar ändå mer än 4 fot, nu sopar ändå den också. Lite mjukt satt kanske, men ja, det känns som det är inte stor skillnad. Det är inte som förra matchen, ja, när den liksom blev, outen blev rakare och rakare. Jag tycker den här fortsätter ändå kalla de här 4 foten ganska konstant. Bra att komma ihåg, för det här är ju mittenbanan här där man får spela både C. Slutet av C-stegen och slutspelet kommer ju bli på de här mittenbanorna. Så. Linje i öppet! Linje i öppet! Linje i öppet! Jävlar i lådan! Åh, men snudden! Ja. Skicka ner garden där så kanske man kan få ut alltihop. Hård mitt på linan.
5. Jag ska spela in den här. Och lite där när man skjuter. Det är stor risk att man kommer lite utåt ändå. Så är det lite tajt och så bara satt. Ganska bra just i och med att det ofta ligger så här låst. Så att sätta skjutningen ofta det är lite mycket. Så typ den här översta gula kommer på vägen någonstans. Man har i alla fall en chans att få lösa alltihop. Och bara träffar med vanlig clearing, då kommer slagstenen också ligga kvar. Den där farten så är det, alla missar nu, även om jag smakar med slagstenen rulla av. Större margin. Slå hård på den sidan. Så. Borde få med den där bakersta. Mycket putsa in i snacket. Det här ligger ju lite grann för att göra dubbeln på. Ligger redan. Ta bort det där. Den här röda. Nästa in. Innan men då. Tunn och väldigt hård för att. Mycket rotation så spelar lite extra. Berätta mina inre tankar inför hur jag... Ja. Halvträff där så gör trippen. Försöka tunna lite. Men...
exakt, men någonstans mitt. Det är inte klirar i. Och då får den högra gula nästan ingen fart. Så man måste träffa minst en tredjedel på den högra för att träffa den stenen först. Vänta linan när du träffar. Vänta linan när du träffar så är den perfekt. T-line. Ja. Träffa de två dudung och spannen uppåt in i den där. Ja, den var nydelig. Mycket. Ja, det är några sådana här. Även om det blir väldigt hårt och sådär. Men det är sådana där typer av avvikt. Mot också sådana typer av lag. Så. Så. Inte tappa tre liksom. Istället för liksom. Ja, precis. Och då är det liksom, det är så lätt att tänka lite mycket vad man inte får göra och sånt där. Och så kommer en liten, ah fan den blev tjock och så blir den tjapp istället. Ligger under med fem, behöver stjäla fem för att stjäla skiljer. Alltså, ja. Ja. Och det här är ju också tidig morgonmatch och laget som vinner kan ju potentiellt ha rätt många matcher som vi ser liksom. Och det här är bara... Ja, det är det. Ja. Liksom nu, powerplay till bort, de får en etta, ska stjäla fem. Ja. Han. Det var mörkt, men inte var han ska. Gå för fart nu! Okej.
vid bara. Kunde väl börja gå tidigare också, men det kändes som att då hade man inte riktigt fått linjen då. Han hamnade liksom white 4 en bit ut liksom. Okej, okay, det. 11. Ganska bra giv. Ganska rejält kort ändå nu. Den vi drog för 2. Nej, för 1 blev det ju bara. Den var 17. Den tyckte jag nästan var mindre given än. 4. I och för sig är ju inte den här sopad lika mycket, så det kanske är den metern skillnad då, att man, jag börjar sopa efter halva banan bara. Jag tror att det känns som att det har satt sig en meter till nu. Inte riktigt ihop. Jag tar tjockt och stuffa ner den, hade varit. De är svåra på. Ja, det har ju du erfarenhet av. It has begun. Ja, de måste ju in med den här röda. Härligt. Mycket bra. Ja. Men det är ju alltid lite märkvärd. Det är nog fan bäst att försöka dubbla. De gör upp fast de inte kan komma ikapp.